Sådär. Jag tänkte bjuda på några tankar om bitcoin. Alla pratar ju om bitcoin, men ingen verkar ha en aning om vad de pratar om. Så att, nu ska inte jag påstå att jag kan bitcoin, men jag kan ju prata om vad vi vet istället för massa saker som vi inte vet någonting om faktiskt. Låt oss först slå fast det. Det är viktigt att slå fast. Ingen på hela jorden vet hur framtiden för bitcoin ser ut. Och det påståendet kan jag ganska lätt stödja. Det räcker ju faktiskt med att gå in i blockkedjan, alltså den underliggande tekniken. Du kan kalla det för en decentraliserad kontobok. Kommer ihåg man hade sån här konto, eller vi som är lite äldre kommer ihåg man hade kontobok när man var liten. Blockkedjan har sedan begynnelsen då när det här började i januari 2010 noterat och byggt block utav varenda transaktion. Och då går det att se där hur många som har hur mycket. Och då kan vi konstatera att det finns två adresser idag. Två adresser med ett saldo på över 100 000 bitcoin. Jag ska säga det direkt också då eftersom någon kan fundera på vad jag har för bias när det gäller just fallet bitcoin. Ja, jag har också bitcoin. Vi säger då, vi som har ett saldo på en bitcoin eller mer. Vi är inte ens 1 miljon människor av 7 miljarder. Så då kan vi ändå konstatera att nej, ingen visste. Och det betyder ju såklart att ingen vet hur fortsättningen för den här historien ser ut heller, va? Men det förhindrar inte att vi får höra massa saker från experter. Och det är lustigt med oss människor för att de här experterna, de kommer nästan alltid ifrån gammal teknik. Nu har vi ny teknik och så får de som representerar gammal teknik uttala sig som experter. Så just nu så är experterna från bank- och finansvärlden. Och bitcoin då utmanar ju bank- och finanssystemet i och med att vi faktiskt med den här nya tekniken inte behöver någon bank eller någon mellanhand för att skapa förtroende på en marknad. En av de här experterna, det är sparekonom Claes Hemberg på Avanza. Han har uttalat sig jätteofta om bitcoin under flera år nu och han har alltid haft fel. Han spådde senaste helgen att igår söndag så skulle bubblan spricka. Den ska alltid spricka. Den har bevisligen inte gjort det, inte den här gången heller. Och jag bara säger det här, inte för att egentligen hänga ut Claes Hemberg. Han är en av några stycken som tar mycket plats i diskussion. Jag kan inte förstå. Det finns väl ingenting att vinna på att ge sig ut i en debatt och framförallt inte med tanke på det track record nu då, som det här är ju klar i Ines Husman-varning på det. Avanzas kunder och potentiella sådana, de har ju förlorat massvis på att lyssna på de här råden hittills. Och det snackas om tulpanlökar hit och massa med liknelser som bara förklarar en sak för oss som kanske vet lite mer. Att Claes Hemberg har i alla fall ingen aning överhuvudtaget om vad det han pratar om. Utan det här är massor med gissningar. Så. Stefan Ingves är en annan expert, Riksbankschefen. Han gav sig ut i helgen i DN och berättade att, han varnade också såklart och berättade att ingen riktig valuta. Och det har ju Stefan Ingves helt rätt i. Det är ingen riktig valuta om man med riktig menar gammal, så som det brukade vara. Utan det här är ju någonting nytt. Någonting nytt och då borde vi kanske fokusera på ny teknik. Hur brukar det vara med ny teknik? Hur brukar vi människor förhålla oss till ny teknik? Ja, det ser faktiskt alltid ut på samma sätt. Alltså till att börja med så att du kanske inte brukar tänka på pengar som teknik. Men det är ju viktigt att bara det först och främst ändå reflektera över vad är pengar? Ja, pengar är en teknisk lösning på ett problem. Eller på flera problem egentligen. På en marknad, för att få en marknad att fungera så ja, då, det är klart man kan idka byteshandel och man kan ha väldigt dynamiska prissättningar och så. Men det blir enklare om, till att börja med, om människor slipper gå runt och bära på kött och salt och såna här saker och handla byteshandel. Det blir framförallt också så finns det en möjlighet att spara på ett annat sätt. Om jag kan inte spara min förmögenhet i kött och fisk på ett samma sätt som jag kan med pengar. Och prissättning också. Det är klart att man skulle kunna tänka sig att vi inte hade någon gemensam symbol för priser. Utan att den där handlaren tar betalt i tomteblås och den där handlaren tar betalt i ventilgummin och den där i julgranen. Men det blir svårt för mig som konsument eller som näringsidkare att förstå om det här är dyrt eller billigt. Är 7 tomteblås dyrare än 4 ventilgummin så att säga? Det är enkelt att se värdet av att hitta en teknisk lösning och en symbol för det här så vi kan både förstå prissättningen och så att vi också framförallt kan konservera värde på ett sätt som gör att vi inte måste hetsköpa utan att vi faktiskt kan spara lite grann. Så då hittar vi på pengar.
de här pengarna, det har inte alltid sett ut så här. Vi har handlat med snäckor och fjädrar, och från början så är det klart att det var nog väldigt svårt att få människor att tro att en papperslapp med lite bläck på var riktiga pengar. Men det här är riktiga pengar för många utav oss. Kanske inte för den allra senaste generationen. De handlar ju oftast bara med det digitala, va? Men många människor på jorden tycker att det här är riktiga pengar. Fast det är en papperslapp med bläck på, som sagt. Och det gör vi ju för att det funkar. Den här tekniska lösningen funkar. Eftersom tillräckligt många människor tror på den. Så när jag har den här skuldsedeln, som det ju faktiskt är, då kan jag utkräva min fordran genom att räcka över den till en handlare. Och så kan jag få någonting i utbyte, en smörgås eller någonting sånt. Och den handlaren kan ge mig den här smörgåsen bara för att den personen också litar på att det här är, ja, den betingade värde som gör att man kan fortsätta handla med det. Sen har vi helt lämnat det där systemet egentligen de sista decennierna här nu för att gå in i en skuldbaserad ekonomi där bankerna får sköta hela systemet och vi ger dem fullt förtroende att göra det. Fastän de, vet vi, inte kan betala sina skulder till oss. Va? Så att idag behöver vi inte, idag går vi inte och hämtar ut en bunt sådana här när vi hämtar lön. Utan idag får du in pengarna digitalt på ditt konto. Du kan titta på saldot på ditt lönekonto i mobilen exempelvis. När du ser ditt saldo i mobilen, då ser du ju inte hur mycket pengar banken har i ett hörn i ett kassavalv. Utan de har ju inte de här pengarna. De är skyldiga dig det. Du litar på banken. Och så länge du litar på banken fungerar systemet. Om alla människor skulle sluta lita på banken och gå och ställa sig i bankomaten just nu för att ta ut sina pengar, då kraschar systemet direkt. Ingen bank i hela världen kan betala sina skulder. Så det är viktigt att komma ihåg det när bankcheferna pratar om bedrägerier, när de pratar om bitcoin eller att det här borde förbjudas. Eller vad var det? Nordeas koskull var ute för någon vecka sedan och sa att det är en absurd konstruktion. Så känner man så här, det var alldeles nyss vi fick höra talas om det absurda Nordea håller på med i Panama-papperna och sånt där. Att fråga en bankchef om bitcoin, det är som att fråga en diktator om demokrati. Vad tror vi att vi kommer få höra om vi lyssnar på bankcheferna? Det är ju deras system som hotas om vi kan decentralisera förtroendeproblematiket. För när vi decentraliserar så behöver vi inte någon mellanhandling, ingen mellanman. Det om det. Men ny teknik, som sagt. Ny teknik, det som jag tänkte bara, det här är nog den viktigaste tanken tycker jag, som du får ta och göra precis vad du vill med. Jag sitter inte här och ger dig investeringsråd just nu, så att, ta det för vad det är. Ny teknik kommer alltid i S-kurvor. Jag ska rita så ska du få se. Så här. Här va. Här har vi acceptans. Acceptans och här har vi tid. Och acceptans, det är det som vi kan kallas för adoption rate. Alltså hur lång tid tar det? Om här är 0 människor och här är 100% av alla människor. Så hur lång tid tar det för alla människor i samhället att börja tro på att en papperslapp har ett värde? Eller att börja tro på att man ska sälja hästen och köpa en bil med en förbränningsmotor? Eller att börja tro på att man kan läsa en tidning online istället för på papper? Såna här saker. Ja, teknik kommer alltid i S-kurvor då. Och S-et ser ut så här ungefär. I början är det väldigt få som tror på det här. Det funkar ganska dåligt, marknaden är begränsad, det är dyrt och det går trögt och det är sådär. Och sen så funkar det lite bättre och så är det några entreprenörer som hoppar på och börjar utveckla marknaden så att säga. Och sen så har vi ganska många sådana här, vi är fortfarande nu i steget early adopters, va, på konsumentmarknaden. Men sen helt plötsligt så händer någonting och då tar det fart, när det här händer går ju aldrig att förutspå, men sen tar det fart och helt plötsligt börjar växa exponentiellt. Ända tills vi har i princip full penetration och då har alla tagit till sig den här nya tekniken. Så ser det ut med ny teknik. Om man förstorar, om man går in i den här grafen och så tittar man på hur såg de första åren här ut för en ny teknik, vilken som helst. Hur såg det ut på Facebook exempelvis? Det vet ju inte vi, va? För att Facebook blev ju inte publikt förrän här någonstans. Så här kan man börja handla med aktien Facebook. Här borta har inte vi varit med. Här borta är vi aldrig med egentligen, utan här är det någon entreprenör som håller på och går upp tidigt på morgonen och kämpar med en dröm och lär sig och anpassar sig och hittar på. Det ser alltid ut så här, va? Det går upp och ner som fasiken. Vissa dagar är jättebra, andra dagar är katastrof. Det är det man kallar volatilitet. Så här ser det ut idag. Det är det här experterna pratar mycket om, att det är en enorm risk att ge sig in i bitcoin. Det är en enorm volatilitet. Ja, det är klart det är en enorm volatilitet. Det är ju jättetidigt, va? Men om vi bara zoomar ut och tittar på sista året, ja, då ser det ut så här. Då ser det inte så himla volatilt ut längre. Det är en ganska tydlig kurva, tydlig riktning, va? Och om du tar den här kurvan
Fastän vi nu hela tiden tror att den är i topp här va, på 16 000 dollar. Tänk om den där, här, 16 000 dollar. Tänk om det är som så att det är här. Att vi är fortfarande bara några miljoner människor på en värld med flera miljarder människor som har anammat den här nya tekniska lösningen för att decentralisera problem, förtroendeproblemet. Och då har vi den här resan framför oss. Och då kanske vi ska börja se Bitcoin för vad det är. Tänk om Bitcoin också bara är ett nätverk. Och just idag så är dagspriset för att ge sig in i och delta i det här nätverket. Ja, det är 16 547 dollar för en Bitcoin. Eller om du nu tycker att det var dyrt, så kan du väl bara flytta decimalerna. Och så kan du prata om att idag kostar det 16 dollar med en millibitcoin. Och om du ska fundera lite grann på, men kan det verkligen vara värt någonting i framtiden? Ja, då kan du fundera lite grann på det bud som ligger på att stänga av systemet. För om någon skulle vilja stänga ner hela systemet Bitcoin just nu, och det finns ju ganska många som säkert skulle vilja det. Då kan man ju tänka sig att, ja men då är det bara att ge oss som har Bitcoin då ett bud. Och så stänger man ner hela systemet. Och det finns ju ett bud. Det heter 16 543 dollar per bitcoin. Och det finns ungefär 17 miljoner bitcoin hittills som är minade. Va? Det betyder att budet här och nu ligger på nästan 300 miljarder dollar. Och vi är inte intresserade av att sälja. Och det säger väl lite. Om budet ligger på 300 miljarder dollar och kurvan fortfarande växer, så tror jag i alla fall att det är ganska lätt att förutspå att ja, det finns rätt många människor på jorden som skulle kunna ha nytta utav att inte behöva blanda in en bank med alla kostnader och ineffektivitet det innebär för att flytta på värde. Och då vill jag bara avsluta med att säga att då säger du så här, nej precis, det är de som liksom är under radarn. Det har man ju hört att det finns mycket kriminella som håller på med Bitcoin och det är droghandel och det är terrorism och allt möjligt. Och ja visst, det kan nog säkert vara som så att en hel del människor som har ont uppsåt att använda ny teknik. Så har det ju med all teknik. Det finns människor som har ont uppsåt som sätter sin bil och kör ihjäl andra. Liksom, och så kallar vi det för terrorism och så. Det betyder ju inte att inte tekniken har ett värde för resten av samhället. Vi vet att människor har kunnat ge sig in och påverka demokratiska val genom tekniken Facebook. Det betyder inte att nätverket Facebook inte har ett värde så att säga. Och ska vi förbjuda teknik för att man kan använda det med sånt som vi i samhället har sagt att det är oacceptabelt. Då kan vi fundera på sån här teknik också. Förekommer inte såna här tekniska lösningar i kriminella nätverk exempelvis? Det är klart de gör. Så låt oss se det här för vad det är istället. Bitcoin är med stor sannolikhet ett nätverk. Det kanske inte ens ska liknas vid en valuta, det kanske Stefan Ingves har rätt. Utan vi har ett nytt nätverk. Ett globalt, gränslöst, decentraliserat förtroendenätverk. Hittills så är det några miljoner människor som är med i nätverket. Vi får se vad framtiden har att säga om hur det nätverket utvecklas. God jul så länge!